inspiration och motivation. Jag tror att man har en bra känsla, så leder en bra känsla till en bra prestation. Och jag tror vi jobbar för lite med känslor. Så min föreläsning handlar om hur man kan skapa en bra känsla, först i sig själv, men också hur man kan ge den till andra. Och för när vi är motiverade och inspirerade, det vad vi kan göra då, det är oftast, ja, det är helt gränslöst. Otroligt roligt att få vara nominerad. Bara få vara nämnd i de här sammanhangen känns sanslöst kul. Så jag är jättestolt och tacksam. Rösta på mig, för när jag var liten då fick jag otroligt mycket skäll för att jag inte kunde sitta still och för att jag pratade hela tiden. Att då få komma tillbaks och kanske vinna ett pris som årets talare, det skulle vara helt otroligt.